Mabuhay! Hej och välkommen till Företagarens videoguide. Jag heter Anida och kommer från Filippinerna. Idag ska vi prata om finansiering, alltså hur du ska betala för de kostnader som uppstår när du har ett eget företag. Att starta ett företag är inte gratis. Hur ska man göra om man har en bra idé men saknar pengar? Vi ställer frågan till Mattias som själv är företagare. En nyföretagares behov av pengar varierar kraftigt beroende på vilken sorts företag det gäller och inom vilken bransch företaget fungerar. Om du till exempel startar ett företag som erbjuder översättningstjänster behöver du inte göra så stora investeringar. Du behöver säkert ha en bra dator och mjukvara för att kunna översätta och kommunicera med kunderna. Men i övrigt är det din egen kunskap och din egen tid som du säljer. I ett sådant företag kommer pengar att behövas till registreringsavgiften då företaget grundas, för bokföring ifall du inte bokför själv och för marknadsföring av företaget. Om du däremot startar till exempel en restaurang talar vi om helt andra summor, ofta 10 000-tals euro. Reglerna för hur livsmedel hanteras i Finland är strikta och restaurangen måste ha all den utrustning som lagen kräver. Förutom att det dyra restaurangköket ska införskaffas behöver också själva restauranglokalen antingen köpas eller hyras och troligen också möbleras och inredas. Visst kan man försöka att snåla in på till exempel inredning, men för att restaurangen ska få kunder behöver den uppfattas som trivsam. Därför kan en begagnad och sliten inredning göra att ingen vill komma och smaka på den goda maten. Att starta och driva ett företag kan kräva mer pengar än vad du själv äger. Det finns olika sätt att få tag i kapital och det vanligaste sättet är att låna i en bank. Vilka är förutsättningarna för att få ett banklån? Ett banklån innebär att du snabbt får in pengar till ditt företag och kan komma igång med din verksamhet. Men att ta banklån betyder förstås att du måste betala tillbaka pengarna och dessutom med ränta. Kom ihåg att banken är ett företag som försöker sälja sina tjänster till dig, så du ska begära offert vid flera banker och se vilken bank som erbjuder de bästa villkoren. Det knepiga med banklån är att banken troligen kommer att begära en säkerhet för lånet. Det betyder att du behöver ha någon egendom, till exempel en bostad, så du kan sätta i pant för lånet. Att sätta sin egendom i pant för ett lån innebär förstås en risk eftersom du i värsta fall kan förlora egendomen. En ny företagare kanske inte har någon egendom som kan fungera som säkerhet för ett lån. Finns det några andra sätt att få tag på pengar om banklån inte är ett alternativ? Många nya företagare ansöker om en så kallad startpeng. Det betyder att staten under en viss tid betalar ut en liten lön till företagaren och de här pengarna behöver inte betalas tillbaka. Tanken är att staten tjänar tillbaka pengarna i sinom tid om ditt företag börjar gå med vinst och du betalar skatt till staten. För att du ska kunna få startpeng måste du göra en skriftlig affärsverksamhetsplan och uträkningar om hur ditt företag på sikt ska kunna bli lönsamt. Du får hjälp med att göra din ansökan av företagsrådgivningens experter. Det finns många bestämmelser och villkor gällande startpeng och ibland kan den inte beviljas trots att företagsidén är bra. Vart kan man i så fall vända sig om man behöver stöd för finansieringen?
Det finns olika organisationer som hjälper nya företagare med finansiering. Till exempel kan du få hjälp med borgen för ett banklån, eller så kan dina utgifter för utveckling subventioneras. Oftast kräver då finansiären att du själv också investerar egna pengar i ditt företag. Så det här är inget alternativ om du börjar från noll. En modernare möjlighet till finansiering är gräsrotsfinansiering. Det som på engelska brukar kallas crowdfunding. Det betyder att du, oftast via sociala medier, lyckas engagera väldigt många finansiärer att stödja dig med en liten summa var. För att locka finansiärer behöver du kunna erbjuda något tillbaka, till exempel gratis eller rabatterade tjänster för dem som hjälpt till i början. Gräsrotsfinansiering kan fungera speciellt om ditt företags verksamhet har en social aspekt, alltså att du i ditt företag jobbar mot ideologiska mål som eventuella medfinansiärer kan omfatta. Att driva ett företag där du säljer din egen kompetens och tid kräver inte så stora investeringar. Att ta banklån förutsätter oftast att din personliga egendom står som säkerhet, vilket innebär en risk. En ny företagare kan erbjuda startpeng eller andra former av offentlig finansiering.